Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal och den här collaben med Johanna. Idag ska vi göra en jätterolig collab där vi har spelat in steg för steg vad den andra personen ska använda för produkter och i vilken ordning. Så idag gör vi alltså en collab. Glöm inte bort att kika in hos Johanna. Hon är så himla duktig och det är så himla roligt att det är fler människor på den här plattformen som gör mycket sminkvideor. Så kika definitivt in hos Johanna. Men vi började helt enkelt med att Johanna får introducera steg nummer ett. Hej Margareta! Så, den första produkten du ska sätta på är primer såklart. Och jag vill att du ska sätta på den primer som du brukade använda mest när du var 24 år gammal. Vilket jag är! Okej, nu har jag valt då steg nummer ett. Jag ska alltså använda en primer som jag använde när jag var 24. För att damen är 24. Och jag tror att den äldsta primer jag har i min kollektion, alltså inte just den här burken utan som jag använt längst. Jag är alltså 27, så 3 år sedan. Då kanske att primerizern från Smashbox hade börjat introduceras i mitt liv, men innan så använde jag den här väldigt mycket. Så det är den här jag tar. Det här är alltså Ilamaskas Hydra Veil. Och för er som inte vet vad det här är för något, så är det här en helt sjukt unik liten manik. Det här är alltså en primer som kommer i ett, ja men det är gelé, jag ska ta en liten spatel här. Det här är en spatula ifrån Makeup Store. Den kommer liksom som i ett litet konstigt, ja. Så man får liksom trycka på den lite på huden. Och när man väl har satt den på huden, nu ska vi se. Nu ska jag visa er. Så smälter den givetvis till typ ett vatten liksom, eller vad man säger i konsistensen. Jag insåg också att jag skulle ha satt bak min lugg. Jag vet inte vem det är som har gjort det här. För det första gör jag någonting nu som jag typ aldrig gör. Och det är, jag antar eftersom hon ber mig sätta primer nu, att jag ska behöva göra min foundation innan min ögonskugga. Och det stressar mig lite, för jag gör aldrig det någonsin. Det händer typ inte. Så ja. Jag har ju alltså ingen aning om vad som komma skall. Jag tittar alltså på klippen här i min telefon under tiden som ni får dem, förstår du? Och sen går jag och hämtar produkten för varje kategori, så jag har liksom ingen aning. Jag tror jag ska sätta bak den här luggen lite bara. Så jag har ju alltså ingen aning om vad som komma skall, och det gör mig onekligen lite rädd. Men känner jag Johanna rätt så kommer det att bli skitbra. Vi hoppar vidare till steg nummer två. Det här är primern, jag älskar den, den är återfuktande. Gör verkligen att sminket håller längre, för den har som en ganska kladdig, sån här grippig typ av primer. It's phenomenal. Next! Till foundation ska du använda den foundationen du faktiskt köpte allra senast. Okej, senaste köpta foundationen vill Johanna att jag ska visa. Och jag ska visa den, jag ska använda den. Jag ska inte ge er världens recension, för att den videon kommer i veckan om allt går som planerat. Jag har den klar, jag har gjort den, jag har spelat in den. Det är nämligen att jag har gjort flera stycken foundation tester med Pure. Och det här är deras 4-in-1 Love Your Selfie Foundation. Och jag valde den här ifrån Pure Grina för att det här är den enda som heter foundation. Och det här är alltså då Pures foundation. Och den tänkte jag att jag skulle använda eftersom det är min senast betalda foundation. Men ni har inte fått den fulla videon än, så att den kommer, bara så att ni vet. Self promo, bitches. Låt oss se. Den är lite mörk för mig, vill jag bara varna er, så att ni inte skriker på mig. Men det kommer att dra till sig med den galna concealern, förhoppningsvis, som jag kan välja sen. Jag hoppas att det liksom kan rätta till sig beroende på vad hon har valt. Gud, tänk om hon har skippat ett steg. Tänk om hon gör det svårt för en så att man inte använder något annat. Jag ska också testa något nytt här nu bara. Det har ingenting med videon att göra, men det här är en ny svamp ifrån Makeup Store. Den kommer i de här små påsarna. Och om ni har följt mig på kanalen, och om ni är nya här, welcome, welcome! Så är det här en smutsig en. Det här är Makeup Stores svarta originalsvamp som jag älskar. Det är min absoluta favoritsvamp. Och nu har de släppt en i ny format, och det här ser ut som någonting helt annat. Så jag tänkte att jag skulle testa den här. Åh gud vad mjuk den är. När jag ändå skulle sminka mig idag, så tänkte jag att den kan få vara med. Okej, älskar hur den håller i handen i alla fall. Den här foundationen är i alla fall, jag kan avslöja det nu, ni kommer att få se den videon. Den är så himla fin. Jag har den i en något mörk färg tyvärr. Nu vet ju inte jag vad hon säger om primer och sådär, men när jag gör min bas först, då gör jag ju det överallt. Ögonlock, you name it. Så jag hoppas inte hon skriker typ att jag ska göra ett 17 lager cut crease med grafisk liner. För alltså jag kan göra det med basen gjord först, men jag är lite rädd. Kanske vill hon bara irritera mig och lägga
att jag ska lägga foundation först och sen ögonskugga, för att jag brukar mobba. Jag brukar mobba så att det är det värsta jag vet, när folk inte gör saker i rätt steg. Man kan göra ögonskugga först, man kan göra basen först, men då måste man göra hela basen och sen ögonskugga, eller hela ögonsminkningen och sen basen, förstår ni? Så som sagt, det kommer en... Vad vore en video utan att jag tappar någonting? Till concealer så ska du ta en som många andra älskar att använda, men du förstår inte varför de gillar den. Okej, jag hade lite tur på concealersteget att jag hade en som var lite ljusare med mig själv, så jag kan komplettera. Och det här är som concealer då som jag inte riktigt förstår varför så många älskar. För att, jag tycker inte illa om den, nu hade jag inte haft den kvar i min kollektion, men det är inte en favorit. Det här är It Cosmetics Bye Bye Under Eye Full Coverage Anti-Aging Waterproof Concealer. Och den här är, jag brukar göra så här. Jag lägger ut på fingret. Det här är alldeles för mycket, inser jag nu. Jag ska dra av lite grann på min hand. Värmer upp den lite grann. Och sen trycker där jag vill ha den. Det här är en väldigt tung concealer. Det här är, jag ska ta lite av det som jag tog bort. Det här är en väldigt, väldigt, väldigt tung concealer. Och gillar man inte det, så kommer man inte gilla den här. Fördelen med den, det är att man kan använda den. Den är väldigt fin utan någon annan smink på sig, förstår du? Om man inte har någon foundation, ingen kling, om man bara vill ha lite så, då är den här väldigt fin. Jag älskar verkligen hur man kunde hålla den här svampen. Vilken kontroll. Jag har också ett väldigt stort eksemområde här precis under mina ögon, som jag då tycker om att prata om. Tydligen, för det gör jag i varje video nu. Så om den inte, basen inte är jättefin där, så vet ni varför. Ja, det är jättestressande att sminka sig själv utan att veta vad som kommer här nästa, alltså. So stressful. But so much fun, alltså den här basen är så fin. Ni ser här att jag är väldigt torr på ögonlocken också. Vi får se vad som händer. Bara like this a lot. Nej, men så det är inte liksom en concealer som jag hatar eller absolut inte kan tänka mig att använda eller så. Ska bara ta bort den här klutten som jag har lagt här, annars kommer jag lägga den överallt. Det är bara det att det är absolut inte en favorit, för att jag tycker att den är väldigt, väldigt tung. Men den har också, med det sagt, så har den väldigt, väldigt hög täckning, och den är lätt att jobba med när man kommer på det. Viktigt att värma upp den, tycker jag. Inte lägga den direkt på svampen eller så, då är den väldigt svår att blända ut. Utan jättefördelaktigt också att jobba med fingrarna. Vanligtvis är jag ju van att ha byggda naglar, så det brukar inte gå så bra, men väldigt effektiv att liksom klappa in i huden med värmen liksom. Jag har också en makeupartistkompis här som faktiskt brukar köra en sväng med hårfönen. Alltså de lägger på den, bländar lite grann, och sen kör de hårfönen lite grann, för att den ska liksom smälta lite och blända in. Jag har sett det flera gånger, ganska många gånger faktiskt. Så jag har inte testat själv, kanske ska testa nästa gång. Åh gud! Det jobbar med den här också är att puder, alla puder är inte så fina med den här. Så låt oss se vad Johanna har hittat på, för nu antar jag bara att puder kommer härnäst liksom. Till löspuder så ska du använda ett löspuder som ger väldigt mycket flashback. Jag hatar det, men du ska försöka få det att funka. Okej, jag fick löspuder som ger mycket flashback. Holy smokes. Nu är det fördelen då, Johanna säger att hon inte gillar såna typer av puder, och då tror jag att hon menar såna här typer av puder, som till exempel By Terry's Hyaluronic Hydra Powder. Jag har den färgade varianten här, för att jag har inte längre originalet kvar i min kollektion. Den färgade varianten, jag har den för övrigt i Rosy Light, är inte riktigt lika flashbackig som originalet, men det är samma princip och pudret är likadant. Nyckeln att jobba med puder, eller vad man ska säga, med fördel med att jobba med såna här HD-puder som är extremt fint malda, det är att de också knappt syns på huden. Och det finns ingenting här som heter trycka fast mycket, bika etc, utan här är vi gentle. Och jag har också en fördel då, att den här concealern går faktiskt riktigt bra ihop med ett HD-puder, just för att den är så tung på sin egen hand att den behöver ingenting tungt uppe på, utan den ska ha någonting väldigt lätt. Nu ska vi se här, jag ska ha någon typ av pensel. Jag gillar den här typen av pensel till det. Vanligtvis vet ni, om ni brukar titta på mig, annars som sagt välkomna hit, att jag brukar använda en puderpuff, men det här är alltså en lättare packad, lite fluffig pensel liksom. Så först säger jag till att det inte har lagt sig i fina linjer. Nu vet jag att det klingar lite här på mitt eksem som sagt, men se till att concealern liksom inte har lagt sig. Jag tar lite puder, slår av, ofta jag kan se, visa vad jag gör förresten. Jag liksom jobbar in i penseln, i locket. Och det här är verkligen nyckeln för att man inte ska få för mycket puder då.
slår av. Det som sitter uppe på penseln vill vi liksom inte ha. Vi vill ha det som kommer ut ur penseln. Så dubbelkolla så att det inte är något som har lagt sig. Och pressar. Och här gäller det då, här är nyckeln. Jag vet inte om ni ser, om jag gör så här, hur lätt jag är på handen. Är du inte lätt på handen ett så kommer inte pudret att släppa ifrån penseln. Sen jobbar du i locket, du tar inte på något mer produkt. Bara så att du liksom jobbar runt produkten i penseln. Och du vill vara väldigt lätt på handen överlag. Så jättelite produkt, jobba i locket. Se till att det inte finns någonting som har satt sig. Och tryck fast. Och man måste vara superlätt på handen. Om du är det och följer alla de här reglerna, då kan HD-puder vara jättebra. Och flashback är ofta bara någonting som sker om man har överanvänt HD-puder. Notera att det finns tillfällen där man behöver det, som HD-produktioner. Jag kommer inte sätta så jättemycket mer i ansiktet, för jag vet inte vad mer hon kommer säga här nu. Jag sätter framförallt här, jag kommer kanske gå tillbaka och bara pudra jättelite i T-zonen. Men jag ska inte liksom ha världens fest här hemma när jag spelar in den här idag. Så det gör liksom ingenting om sminket inte håller hela dagen. För det är ju mest for proof. Om jag hade velat att det skulle sitta hela dagen hade jag också pudrat där. Jag går in med en sida bara som inte har någon produkt på sig, på svampen. Och bara jobbar så att det inte har lagt sig några fina linjer, det ser jättefint ut. Fan hörni, det här blir bra. Låt oss se vad Johanna hittat på nu då. Därefter vill jag att du ska slänga på dig lite sanningsspray. Så du ska sätta på dig sanningsspray som du tycker ger mest glow. Med en spray som är... Jag behövde inte ens resa mig för den här stod framme på mitt bord. För den här använde jag väldigt mycket, som är mest glow. Och det här är alltså MAC Cosmetics deras Fix Plus Magic Radiance. Den här har ganska mycket essential oils i sig. Nu ska vi se. Jag ska bara... spruta med den en gång för jag har inte använt den på några dagar. Du kan klogga fast lite. Den har ganska mycket essential oils i sig, så om man är väldigt känslig så skulle jag springa bort från den här. Men den här är så trevlig. Mycket glow. Mm. Och jag älskar den här. Det här är verkligen en av mina absolut favorit setting spray of all time. Och den ger som sagt en fantastiskt fin lyster i huden. Som inte många setting sprays gör. Helt enkelt. Nu ska vi sätta på bronzer. Och där ska du ta den bronzen som är den mest orangea och varma bronsen du har. Okej, nästa är svåra. Så hon vill att jag ska använda den varmaste, mest orangea bronsen jag har i min kollektion. Och jag har inte jättemånga, för det är inte riktigt min favorit. Men jag tror att jag ska vara fair mot mig själv och faktiskt använda den som är mest orange. Jag hade tänkt att fuska lite och använda en av mina absoluta favoriter, varma bronzers. Och det är Wonder Powder i Gobi från Makeup Store. Supervarm men fantastiskt fin. Men en favorit annars, inte på min hudton, men Johanna ska få som hon vill. Det är, jag har labelat den bara för att alla MAC-kompakter ser likadana ut. Det här är Give Me Sun ifrån MAC. Och den här är orange. Alltså kolla här bara. Jag drar på fingrarna så att ni får se. Om ni undrar varför jag har det markerat, det är för att den har varit i mitt makeupartist-kit. Men eftersom jag inte är makeupartista nu för det är pandemi, så har jag flyttat över den faktiskt till min vanliga kollektion. Och ja. Det här är ju då inte, hon har inte sagt någonting om någon contour. Så jag tänker inte använda någon contour. Men med det sagt så vill jag säga att jag om jag använder en så här varm bronzer, då vill jag använda en contour, för att jag ser orange ut. Men hon har inte sagt något om det, så jag gör det inte, så vi får leva med det. Jag tar en stor fluffig pensel. Det här är Hiccups puderborste som jag älskar. Laddar hela. Och nu har inte jag satt min bas himla mycket, så jag kommer mest att klappa fast lite så att det inte blir, inte flytta runt basen, men alltså Gimme Sun är jättefin. Det är en av på riktigt marknadens finaste bronzers. Men på mig, som är så ljus, så ljus, så ser den här galen ut. Jag kan tänka mig på Johanna som är framförallt så brun utan sol. Jag vet inte hur mycket mörkare hon är än mig, men hon brun utan sol är ju i alla fall. Och på henne kanske är lite bättre. Men den här är jättefin. Så fin! Men så varm! It's unbelievable. Så jag klappar först och sen så börjar jag och cirkulera lite. Jag gillar som sagt att använda en stor pensel. Det här passar väldigt bra till min så här varma, färgglada historia jag har på mig. Värmen alltså. Jag hoppas ju, och gud jag vet inte vad hon har valt resten. Undrar om hon har valt färger på ögonskugga. Nu blir jag rädd. Jag har ju valt ju inte några färger åt henne vad jag kan minnas. Jag gillar i alla fall Give Me Sun jättemycket. Och i lite konservativa mängder, som jag nu gör, så är den ju jättefin. Men den är väldigt varm. Vill man ha en varm bronzer och är ljus liksom, this is really nice. I like it.
Highlighter är ju någonting vi alla älskar och jag tycker att du ska ta den allra dyraste highlightern du äger. Hon vill ha highlighter här näst, hon vill att jag ska använda min dyraste. Och det var jättesvårt. För att jag har väldigt mycket highlighter som ligger typ i samma. Jag var tvungen att googla lite grann nu. Jag hade både Becca, Benefit, Anastasias, you name it, ligger typ på samma krona överlag. Så jag valde en. Och jag valde också bort alla paletter. Jag tog bara lösa highlighters, alltså singelskuggor, inte typ highlighterpaletter och så. Och det blir Benefits Cookie. Och den här är ju jättefin. I love this. Vart är mina highlighterpenslar? Är ni på vift allihopa? Här har jag en. Jag älskar den här. Den är så himla fin. Det här är verkligen en av Benefits bästa släpp. I will look smash. Jag hoppas att den här är ganska vit, ganska stark white. Och jag hoppas att hon inte har valt några färger som sagt. Men jag vågade inte riskera att ta någonting som var jättegult eller jätte... utsticka. Den här passar liksom, kolla bara. Den här passar liksom till alla färger på ögonskuggor och så. Ifall att hon väljer åt mig. Och om hon väljer så hoppas jag att hon tar en fin färg. Hon kommer säga att jag ska ta nu den brunaste ögonskuggan jag har. Johanna älskar ju neutrala färger och hon är så fin i det, verkligen. Men jag tycker det är så kul att hon har börjat dyka in i lite mer färg. Men det är ju bara för att jag älskar färg. Men hon kommer väl säkert vara elak, tror ni inte det? Och be mig vara basic, tror ni inte det? Hon kanske inte har bestämt något alls, hon kanske har bara sagt vi får se, det borde väl vara snart. Hon kanske säger att jag inte får ha någon ögonskugga, då blir jag ledsen också. Men jag älskar den här highlighten i alla fall, den är så fin. Alltid in med svampen efteråt. Åh, rumpaballar är så fin, den här ser ut som så någonting annat. I love it. Till rouge, för det är det jag brukar ta efter highlighter, ska du ta den som du rekommenderar allra oftast till personer i din närhet eller följare. Den här gillade jag, det är rouget som jag rekommenderar oftast till folk. Och det var ju ganska lätt faktiskt, jag har 2 stycken jättefavoriter. Och jag har lite andra rouge för en lite mörkare complexion som jag kan rekommendera. Men det här är ändå de som jag rekommenderar oftast. Och det är också lite makeup store. Och det här är deras blush, de heter bara blush, i peach och caramel. Anledningen till att jag tar fram båda är för att jag brukar rekommendera dem i klump. Alltså, peach är den varmare och caramel är den kallare. Som ni ser så är det en ganska tydlig undertonsgrej. De här är så fina. De är lågpigmenterade så att man kan bygga upp dem. Och de är helt perfekta. De är så här semi-matta, perfekta. Är man lika ljus som jag eller upp kanske till med några steg mörkare än mig, då kan man ha de här är så fina. Det finns mörkare, alltså eller mer pigmenterade rouge hos dem, men de här är så fina. Jag tror att jag ska ta caramel idag. Eller kanske peach för att jag har så varm bronzer förresten. Det här är ju då peach som är den peachigare av de två. Och jag tar min bronzerborste bara och lägger lite rouge. Det här tänkte jag på nu, på en sekund när jag stod här och valde vilka rouge jag skulle ta. Att jag tror att jag oftast lägger rouge först och highlighter sen. Men att Johanna då antagligen gör highlighter först och rouge sen. Jag tror inte jag har en helt bestämd ordning. Men, så den är så fin. I love it! Låt oss gå vidare. Så, nu ska vi sätta på ögonskuggspalett. Så innan så kan du sätta på en valfri ögonskuggsbas. Men nu ska du välja den ögonskuggspaletten som är allra finast till förpackningen. För det första, valfri ögonskuggsbas. Det var ju snällt tycker jag. I love it. Och sen skulle jag då välja en ögonskugga. Oh my god. Hon säger att jag ska välja en av mina favorit, eller finaste förpackningar. Och jag har stått och tittat. För er som har sett in i mina skåp någon gång så har jag flera 100 ögonskuggspaletter. Och jag bara, vilken är finast? Men det slutade ändå med, när jag såg den så var det ändå ganska enkelt. Jag tror att det måste vara Urban Decay's Stone. För att de här juvelerna är så fina. Och jag är så glad att jag inte fick några restriktioner på vad jag skulle ha. Alltså den här är så himla fin i alla fall. Jag älskar den här. Det finns en hel video på den om man är sugen på att titta. Men alltså den här förpackningen är goals. Och jag fick använda vilken ögonskuggsbas som helst. Och för alla som har varit här innan så använder jag oftast P. Louise Eyeshadow Base ifrån... eyeshadow base från P. Louise. Men jag tänker att vi tar en annan gammal gång idag. Det här är alltså Max Prep and Prime 24 hour ögonskuggsbas. Och varför då tänker ni? Jag tar ut lite grann först. Jo, jag har ju redan lagt ögonskuggsbas. Eller jag har redan lagt bas på mina lock. Jag har inte satt något puder för att jag visste att jag skulle ha någonting på ögonen. Så jag bländar ut det här lite grann. Sen har jag lite ögonskuggsbas. Jag tar av det på handen först och trycker på det här ovanpå. En genomskinlig ögonskuggsbas är enkelt att använda.
Och så. Alltså det här har jag använt i många, många år. Eller jag har innan jag hittade Piloisen liksom. Men det här är en jättebra ögonskuggsbas. Så jag tänkte att jag överraskar alla och använder en annan. Jag fick inga instruktioner på vad jag skulle använda för typet av ögonskugga. Så jag tror till alla stora chock att jag gör någonting ganska basic idag. Jag tror att jag tar, alltså de här skuggorna är så fina. Tiger's Eye som är här och som är den guldiga. Alltså jag skulle kunna bara ha den över hela locket. Undrar om hon kommer vilja att jag gör en eyeliner sen. Försöker räkna stegen, men jag kommer inte ihåg hur många filer jag fick. Eller kanske den här blåa. Alltså kolla den här. Åh! Nej, vet ni vad? Vi kör på det. Jag packar Tiger's Eye över hela mitt lock. Och bländar uppåt. Kolla. Den här har i alla fall ett skift från guld. Till typ peach. Och den här har jag använt många, många dagar. Typ när jag har lite bråttom till jobbet. Eller bara vill ha någonting extremt enkelt. Och det här är så fint. Kolla bara på finishen på den här. Och den här glowiga basen I got going on. Klapplig klapp. Mina eksem är också extremt taggade när jag inte använder så mycket matta skuggor just nu då. Eftersom de är som de är. Och sen tar jag då en pensel bara och mjukar upp kanten. Vad gör då ögonskuggsbasen? Jo, den gör att det här kommer sitta utan att creasa sig, utan att flika, utan att försvinna. Jag klappar mer än vad jag flyttar penseln. Så löjligt jävla fin, förlåt, men ursäkta. Jag hoppas på en eyeliner, hörni. Jag gör verkligen det. Bara för att Johanna inte ska tycka att jag är världens fegis så tar jag lite av den här mörkröda, rostiga på en Hiccup Detailed Crease. Och sotar lite ytterkant. Och det gör också, jag har gjort det här förut, det gör också att den här blir lite mer typ kopprig, den här skuggan. Jag gör ingen eyeliner. Ifall att hon vill att jag ska ha det, men jag liksom... Jag trycker den här fast lite i ytterkanten liksom. Och det behöver inte vara speciellt intensivt. Bara så att det blir något lite mer som händer. På båda sidorna givetvis. Det här blir hur bra som helst. Låt oss fortsätta med nästa steg. I'm very excited. Undrar vad hon ska hoppa på med. Jag hoppas att hon har valt ett par roliga fransar. Hoppas, undrar om hon har valt ett par speciella. Låt oss köra. Därefter ska du sätta på en eyeliner och jag vill att du ska ta din allra smalaste eyeliner du har, så får du visa hur säker du är på handen. Ja, hon valde eyeliner och det känns ju kul. Hon vill att jag ska visa min perfect flick om jag är så stadig på handen som jag påstår. Det här är den smalaste eyeliner som jag äger och det är NYX Professional Makeup, deras That's the Point. Det här är en jättetrevlig eyeliner, missförstå mig inte, den är verkligen så himla liten och spetsig. Det betyder inte att det är den bästa eyelinern eller så, för att det gör att man måste vara mer precis. När jag har en, alltså en, vad ska man säga, ni ska få se skillnaden på de här små pointsen. Det här är en standard om ni tänker. Och jag ska se ifall ni kan se ens. Ni ser skillnaden i alla fall på de här små ändarna då. Det här är bara Benefit Roller Lash som jag älskar. Och det gör att man inte kan flicka den lika enkelt. Men jag ska definitivt göra en eyeliner. Och jag behöver the silence. Men jag kan inte prata samtidigt, men jag kan göra en eyeliner extremely fast. Let's go. Och sen fyller man bara i. Jag försöker göra en liten babyvinge idag så att det inte blir världens vinge. Jag bara, jag kan inte prata när jag gör det här, och så pratar jag när jag gör det här. Och som sagt, när man fyller i så här och så, så tar det en jävla tid med en så här liten point. Om jag använder den här så gör jag ofta själva vingen med den här och resten med en annan. För här får man ju hålla på att fylla i för alltid liksom. Med det sagt så är den perfekt om man har mindre ögon. Eller om man är väldigt skakig. Så är det väldigt enkelt att få till precisa linjer med en så, ja, men så liten liksom eyeliner. Så är det. Jag kan liksom vanligtvis liksom nästan dra hela linjen i ett svep med en större. But this one is really nice anyway. Speciellt som sagt om man har små ögon. Tada! Nu hoppas jag att hon har lagt en bra frans nu då. Kom igen, det måste vara dags för fransar. Hon kanske tar det som sista steg. Vi får se. Till ögonfransar så vill jag att du sätter på dig de allra längsta och största du äger. Okej, hon sa att jag skulle ta de längsta och största fransarna jag äger.
Och jag tror att det är det här. Det här är från Duff Lashes och det är Red Carpet. De här har varit ett statement i min kollektion länge. Men jag har börjat använda betydligt mindre fransar för att jag tycker att det är väldigt fint. Men jag älskar ändå de här. Jag kommer inte ta på de här på kamera för att jag behöver sitta, du vet, så här och vara blind. För att jag ser ju så dåligt numera. Gammal som man börjar bli. Nu tycker jag att du ska sätta på en läppkombination som, ja, det allra rosaste du har. Så, nu är fransarna på, jag kan flyga iväg. Och vi passade ju på att se nästa klipp, så sjukt rosa ska vi vara. Och jag har tagit fram den mest rosa kombinationen jag har. Det råkar vara Fenty Beauty båda två. Det här är Fenty Beautys Stunna Lip Paint i Unlocked, som är en helt fantastisk rosa färg. Och jag kommer avsluta med lite gloss. Det här är Pretty Please Gloss Bomb. Alltså, jag älskar rosa. Och jag gillar inte så mycket. Jag gillar antingen typ en mauve rosa, lite så här dusky pink blå, eller en så här magenta. Jag gillar inte så mycket andra typer av rosa, bara I love it. Det här är en av mina absoluta favoritläpp produkter all time. Så let's put it on. Och det här kan jag ju då givetvis inte prata medan jag gör. Och jävla vad rosa. Det är länge sedan jag hade en så färgglad läpp. I absolutely love it. Tack för att du tvingade mig på något sånt här, men shit, I love it. So nice. Nu ska vi köra sista steget som Johanna har spökat ut för oss, så vi kan hoppas att det är någonting bra. Och sista steget är en setting spray. Och där ska du ta den setting spray du hatar mest. Om du har någon sån. Men det har du nog. Och vi ska alltså använda en setting spray som jag tycker minst om. Och det är Glossier's Soothing Face Mist. Den här är väldigt parfymerad och det är mitt problem med den. Jag pratade om den nyligen i smink jag ångrar att jag har köpt. Och det gör jag verkligen. Formulan i sig är helt ok, men doften, holy doft alltså. Jag släpper ut mina små klor här nu och rättar till håret. Medan Johanna får säga sina avslutande ord. Så det var det, hoppas din sminkning blev bra. Hoppa efter den här videon, hoppa in till min video och se vad Margareta tyckte att, ja, på vilket sätt jag skulle göra min sminkning. Och där är det färdigt. Jag hoppas att verkligen att ni gillade den här videon. Jag tyckte det var jätteroligt att göra. Det är alltid roligt att göra en video tillsammans med Johanna. Tack för att ni tittade hela vägen. Om ni är nya här, glöm inte bort att prenumerera, så blir jag jätteglad. Och givetvis, glöm inte bort att kika in hos Johanna. Hon gör jättemycket rolig content. Och även om vi båda gör väldigt mycket smink-content, så gör vi helt annorlunda videor från varandra. Så det skadar inte att prenumerera på oss båda. Ha en jättefin dag. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Hej då!